Ja. Ord. Cool man, cool. Det var inte det jag skrattade. Nej. Nakenvisen. Ja, faktiskt kalsonger och t-shirt. Jaha. Och jag är en fullt påklädd man och du sitter och drar i tasken ändå. Ja, fan. Vad fan får jag allt ifrån? Musen såklart. Det är så jävla dåligt så det är kul. Eva, kom tillbaks. Jag glömde se min hjärna i musen. Ah. Musen på flickor. Ja, hjärnan tror jag. Min hjärna. Vad får jag allt ifrån musen? Eller hennes mus, man vet. Sitter dickheadet. Vilket jävla ollonpanna du är. Det blir Patrik Atlan. Nej. På moppenet. Killen lackar ur på CS. Oj, jag spelar ju inte. Där är fuckard Bell. Ja. Jag har fått rövmos, vill du smaka? Fisherman's friend. Potatisen. Mr. Ser Potato. som en jävla Ku-Klux-klan. Mr. Potato. Mr. and Mrs. Potato. Jag är Mrs. Potato. Varför plockar du ihop datorn? Men jag skulle ju det, tror jag. Vi skulle ju köra 2-2 eller något. På public. På 1.5. Skriva inne på public 2 frågetecken. Ingen väntar fusk. What the fuck? Du får inte fuska heller för det är public. Vad säger PCV? Onna public server. Där lät jag utländskt. Hårdrock. Vad fan skrattar åt? Det är inte roligt. Guldgubben får il. Fan vad tråkigt. Word. Det här är min vanliga röst, om de vill veta. Det är jag som är Minier. Och jag kör pushnimåda. Hej! Ja. Ja. Jag kör pushnimåda. Det kommer Anna då. Jag rullar för Svansjöbacken varje vardag. Yo! Yo, what's up, nigga bro? Hoppas så jag får inte gå med hänger. Jävla no life för det här. Oj, mobilen upp och ner, men det gör inget. Nej. Vad är det här för hoppas som står här då? Oklipad och bra. Färsk. Dra i tasken. Färsk. Säg något kul då. När du skrattar lite. Inte färsk. Är du... Vi kan lyssna på musik. Har du musik om man kan bjuda? Herregud, du knäpper upp brallorna. Du ser ju för jävlig ut. Har du sett det? På annan del av Köping. Och de rakar dig. Ser för jävlig ut.
Ja, bra musik det här. Man pratar lite mycket och börjar få lite undran. Ja. Makaron. What the fuck? Let's listen. Vad fan gör jag för något? Du ser ut som Ryddan. Hej!